Hejsan på er och välkomna tillbaka till min kanal. I denna video så ska jag visa hur jag gjorde denna makeup tutorial och hur jag fixade mitt hår. Så jag tycker vi hoppar direkt in i videon nu. Jag tar det bara ett värmeskyddsspray för att skydda mitt hår. Nu så kammar jag bara håret och så sätter jag upp det med. Nu tar jag bara ett babylips och detta heter Too Cool. Nu tar jag bara rengör mitt ansikte med Nivea Smooth Toner tillsammans med ICA Basics bomullsrondoller. Nu tar jag bara Wet n Wild Primer. Nu tar jag bara min L'Oreal Paris True Match Foundation. Jag tar min Fit Matte Concealer och jag lägger den under ögonen och lite på ögonlocken. Jag tar bara ett Fit Me puder och lägger det där jag har lagt min bas. Så tar jag bara och fyller i mina ögonbryn med min ögonbrynspenna från Maybelline New York. Jag lägger bara den här vita skuggan under brynbenet. Jag har bara två mascaror från Maybelline New York och L'Oreal Paris. Jag har bara att värma upp mitt ansikte, eller värma upp det då, med mitt bronzing powder från Lily's 7 och jag har den nummer 20 Golden Now. Så tar jag bara ett blush från H&M i nummer 18. Jag tar och klockar mitt hår och jag har satt på min locktång och den är från Andersson. Så tar jag bara. Och det jag tänkte göra det är att jag drar upp håret. Och ja, jag har lite lockigt. Och då börjar jag alldeles här med bakdelen av håret. Tar en sån här liten kam. Kammar jag. Känner så att den här är varm. Och det var den då. Drar hit. Och så rullar jag upp här. Och så håller jag i 15 sekunder. Och då får jag en liten sån här lock. Så det fortsätter jag att göra nu. Om ni tyckte om denna videon så hörs vi nästa. Hej då!